Vilken ligga jobbar bra? Bra, ja. Billy! Ska vi gå om? Ja. Testa för dig då. Vad gör vi? Vad gör vi? Har du, kan man säga. Det gör du rätt i. Bra, kör inte då, Bianca. Vi ses imorgon. Hej då, Billy. Vi ses imorgon. Ingen bryr sig, Fia. Man kan bara ta vilken man vill. Åhå. Jens och Jörgen. Vilket jävla dream team. Fan, ska vi bli kompisar? Ja. Come on. Fan, Jens och Jörgen, det är ni och dig på bingen. Eller hur? Ja. Eller hur? Vi kan vara Jens och Jörgen på Stavers. Stavers? Signals of the pistol over. That was a Morgan Stavers. Men jag kan ju rollen, han vill bara gå, okej, nu har jag ju blå, då ska jag göra röda. Det är liksom inte,
att göra svårare grejer på blå först och sen gå på röda. Nej, och så tycker jag det är bara nästa.